Hej alla Pokémon-fans och glitchintresserade och välkomna till Pokémon Glitch med Colorado Hugge. Det här kommer vara en guidad serie där jag kommer ta igenom en massa olika glitchar och visa olika glitch-Pokémon och hur man fångar dem. Det här kommer alltså inte vara en Let's Play, det kommer inte vara någonting, det kommer vara helt separat från allting som har dykt upp på min kanal tidigare. Serien kommer vara uppdelad i 2 segment som innehåller Glitch Showcase där jag visar olika glitchar i spelet och Glitch Pokémon Hunting där vi tar oss ut i vildmarken och jagar sällsynta och mystiska glitch-Pokémon med märkliga utseenden och beteenden. Följande glitchar kommer inte visas under seriens gång för ni som redan känner till glitchar i Pokémon-serien. 8F, Youtogard, P-Pokémon P-Items, Celadon Items, Remaining HP, Super Glitch och slutligen Sass Glitch. Ingen av de här kommer ni se under serien, så om ni redan känner till hur Pokémon fungerar i glitch-sammanhang så ni kommer inte se någon av dem i den här serien. Så om det är någon glitch-Pokémon folk känner till väl så är det troligtvis Missingnome. Där känner väldigt många redan till och det är definitivt det mest populära och mest välkända glitch-Pokémon som finns just nu. Men det finns så mycket mer att hitta och jag gissar på att om inte alla andra så kommer det troligtvis finnas en hel del glitch-Pokémon som jag hittar i den här serien som ni aldrig tidigare sett förut eller hört talats om. Pokémon Generation 1 består av 151 Pokémon och alla de Pokémonsen står alltså internt i ett utrymme på 256 stycken. Och 256 minus 151, ja det blir ju 105. Det betyder alltså att det finns 105 stycken glitch-Pokémon i Generation 1 Pokémon-spelen. Och 39 av de här 105 Pokémonerna är olika varianter av Missingnome. Och 105 minus 39, vilket betyder att det finns 66 andra glitch-Pokémon som inte är Missingnome i spelet. Och den här serien, och med de glitcherna som jag kommer använda så kommer jag visa 30 glitch-Pokémon. Serien kommer gå i den här ordningen. Jag kommer börja spela på Pokémon Yellow och ta mig igenom alla vanliga glitchar i det spelet medan jag letar flertal glitch-Pokémon på vägen. Sedan kommer jag byta över till Pokémon Blue och fånga alla glitch-Pokémon i det spelet. Spelen kommer spelas på Super Game Boy på ett Super Nintendo och vissa delar där jag kommer behöva trada mellan de 2 spelen så kommer jag använda Game Boy Player på GameCube eftersom att Super Game Boy inte har en link-kabel-support. Och jag har inte Super Game Boy 2 för den har link cable support men jag har den inte. Alla glitcherna som visas i den här serien går även att göra på Game Boy, Game Boy Color, Game Boy Advance och emulator. De går till och med att göra på Pokémon Stadium på N64 om du har Game Boy tillbehör till kontrollen. Men när det gäller emulator så är för min del ett av målen med den här serien att visa hur mycket som faktiskt går att göra på riktig hårdvara i Pokémon Generation-spelen. Och jag kommer därför inte använda emulator. Jag vill kunna göra en riktig showcase och visa hur broken Generation-spelen är och du kommer faktiskt inte behöva använda en emulator. Allting går att göra på riktig hårdvara. Jag uppmanar även att gärna spela tillsammans med mig under den här serien, om ni vill. Eftersom att det här kommer vara en guidad och utbildande serie i alla spännande glitchar i Pokémon Yellow, Blue och Red version. Som en sista notis innan jag sätter igång. Nästan alla glitchar som jag visar i den här serien fungerar både på Yellow och Pokémon Red/Blue. Men med ibland olika resultat. Så jag kommer därför säga till varje gång det till exempel är en Yellow Exclusive eller en Red/Blue Exclusive glitch. Men de flesta går att göra på alla 3 versionerna. Men nu sätter vi igång. Vår första glitch kommer vara en kombination av 2 olika glitchar. Både en glitch som gör att vi kan få tag på den vanligtvis omöjliga att få tag på Pokémonen Mew. Och en annan glitch som höjer en Pokémon till level 100 på bara någon minut. Just nu befinner vi oss i Cerulean-staden. Vi har 2 gymnålar och vi har bara spelat i cirka 4 timmar. Den här glitchen går att göra innan man besegrar Misty, men det spelar egentligen inte någon roll. Det man däremot måste ha gjort är att klara Blue, alltså din rival, innan Nugget Bridge. Sen besegra alla tränare på Nugget Bridge i början av Route 24. Börja med att fånga en Abra med teleport och ha en Pokémon med Growl och helst Leech Seed och några Pokébollar. Leech Seed är inte ett måste, men det kommer göra det hela lättare i slutändan. Alright, så det kommer vara en del att ta in nu, så se till att lyssna noga så hänger ni säkert med. Vi kommer börja med att utföra en glitch nu som kallas för Long Range Trainer Glitch. Den går att göra här vid Route 24, det är den här tränaren. Den här tränaren är en så kallad Long Range Trainer, för han kan se maximalt från att han dyker upp på skärmen.
Och det är bara long range trainer som man faktiskt kan springa ifrån med en glitch i genet. Vanligtvis kan man inte springa ifrån tränare överhuvudtaget och när de ser dig så är du fast för att slåss mot dem. Nu ska vi utföra long range trainer glitch. Se till att spara innan ifall att något skulle gå fel. Så vi har våra pokébollar, vi har våran Abra som kan teleport och vi har en Ivysaur som kan både growl och leech seed. Nu utför vi long range trainer glitch genom att snabbt trycka på start för att öppna menyn precis efter vi gått ner och låter tränaren dyka upp på skärmen. Det kommer låta oss att teleportera oss iväg och spelet kommer nu tro att vi är inne i en battle. En effekt av det här är att vi kommer inte kunna öppna våra meny med start längre förrän vi har mött en annan tränare eller Pokémon. Och vi kommer nu leta upp en tränare i routen bredvid, Route 25. Den här tränaren har då en viss Pokémon som kommer låta oss att spåna en Mew på routen där vi teleporterar oss ifrån. Alltså, vi kommer aktivera en fight med Mew på Route 24, vilket var det stället där vi sprang ifrån long range trainer. Jag vet att det säkert kanske låter komplicerat redan nu, men lita på mig, det kommer ordna sig i slutändan. När long range trainer glitchen nu är aktiv, se till att aldrig gå precis framför en tränare du möter efteråt och låt det alltid finnas mellanrum mellan er för att inte spelet ska krascha. Vi möter då den här youngstern. Den här youngstern har en specifik slowpoke som vi behöver för att hitta Mew. Den här slowpoken har då special stat 21. Och med den här glitchen så kommer vi kunna möta en Pokémon med en index som har samma som special staten på den senaste Pokémonen vi har mött. Och just Mew har index 21 i spelet. Precis som special staten av den här tränaren Slowpoke. Vi kommer alltså lura spelet att ta special staten från Slowpoke, vilket är 21, och lura spelet att få upp en Pokémon som har index 21. Och det råkar bara vara samma nummer där, och just Mew råkar vara 21 då i spelets kod. Nu kommer jag använda min Ivysaur för att growla på Slowpoke för att sänka dens attack, vilket är den andra glitchen som kommer låta oss att få en level 100 Pokémon. Så special stat bestämmer vilken Pokémon det blir och attack staten bestämmer vilken level det kommer bli när vi går tillbaka till routen där vi mötte long range trainer. Så om vi nu använder growl 6 gånger på den här Slowpoken så kommer den senaste Pokémonen, alltså den här Slowpoken, göra att vi möter en Pokémon med index 21 och med level 1, alltså en level 1 Mew. Varför level 1 Mew? Det ska jag förklara efter vi har fångat Mew. Vi kan se att min Ivysaur dog här, så jag beslöt mig för att resetta och hämta min Pikachu med growl istället. Det gjorde det hela lite lättare i slutändan, men jag vill ändå använda Ivysaur senare för att den har ju leech seed som jag beskrev tidigare skulle göra allting lite lättare. Så när man ser texten nothing happened efter growl, då vet man att det är okej att döda den. Nu går vi tillbaka till Route 24 där vi mötte long range trainern och startmenyn poppar upp av sig själv här. Stäng den för att aktivera en Pokémon fight som spånar en Pokémon med samma index som senaste special staten du mötte. Och se till att du har din leech seed Pokémon redo. Så här är level 1 Mew. Leech seed kommer nu vara bra för att alla attacker kommer döda den på ett slag. Vi behöver sänka dens HP för att kunna fånga den. Och där fångade vi level 1 Mew, vilket är glitchen när man får tag på en Mew. En viktig sak att notera efter allt det här är att long range trainer vi mötte i Route 24, den är fortfarande aktiverad. Och vi kommer det spelet är som att vi aldrig har mött honom, och vi kommer alltid kunna använda honom flera gånger under serien. Det finns en hel del andra long range trainers i spelet, och jag kommer visa majoriteten av dem under serien, men allting som räknas som en long range trainer, det är alla tränare som kan se längst ut på skärmen när de dyker upp på skärmen. Så det finns en hel del i genet. Så hela den där delen med special staten från Slowpoke eller long range trainern, det är bara hur man får fram Mew och hur man fångar den sen. Men vi ska ändå visa glitchen som gör så att vi kan få den på level 100. Och det har helt att göra med att den här Mew är på level 1. Så i Pokémon generation 1 och generation 2-spelen så finns det ett problem med Pokémon som är level 1, och det kan skapa problem vilket ibland ger dem negativt med XP. Det är därför du alltid ser i det vilda i gen 1 och 2 att Pokémon kan lägst vara level 2
och att ägg i generation 2 alltid blir level 5 när de kläcks, för att det inte ska skapa det här problemet och buggen. Den här negativa XP:n kan vi nu manipulera genom att ge level 1 Pokémonen extremt lite ny XP i en match och overflowa den så att den istället skjuter upp direkt från level 1 till level 100. Det här kan vi göra enkelt genom att hitta en svag vild Pokémon och sen byter vi ut alla våra Pokémon i laget och delar ut XP:n så att den blir extremt liten. Så genom att göra det här så har vi nu en level 100 Mew så tidigt i spelet, så det är precis efter vi har klarat Misty liksom. Vi har kört i 4 timmar i spelet och det här kommer vara extremt användbart för att kunna snabbt ta oss igenom spelet, och det kommer vara en bas-Pokémon under hela glitch-äventyret för att göra lättare saker som för oss. Mew är en av de enda Pokémon-spelen som kan lära sig alla TMs och HM-attacker i spelet. Alltså kommer det vara väldigt användbar för mig för att hitta resten av glitcharna och glitch-Pokémon i serien. Men det där är då allting för del 1. I nästa del så kommer vi kolla på lite nya glitchar och sånt där, och jag kommer gå igenom en hel del saker. Men vi ses då i nästa del av Pokémon Glitch med mig, Colorado Hugge. Hoppas ni gillade den här första delen. Vi ses i nästa del. Ha det bra, hej då!